Hej och välkommen till mig. Nu tänkte jag att jag skulle testa en alkoholfri öl. Tingsryd. Kostar på Coop 10 spänn med pant. Finns bara på Coop. Ligger på 0,5%. Sådär ser ni. Hällefors bryggeri som gör den här, om ni vill veta det. Den har stått i kylan cirka en halvtimme kanske. Eller en kvart, jag vet inte riktigt, jag har inte kollat det. Men ungefär där någonstans mellan. Den var väldigt ljus. Tycker den här borde komma i sexpack, för det verkar vara många som köper den här nu. Den var ändå ganska, alltså den såg ljus ut i början, men sen var den väldigt, väldigt mörk, eller mellanmörk, skulle jag säga. Så ser den ut. Jag tar och luktar på den här nu då. Luktar mycket knäckebröd. Kanske lite aprikos. Kanske någon slags urt också. Men jag tar och smakar på den här. Det smakar faktiskt väldigt bra för att vara en alkoholfri öl. Har ni inte testat den här så tycker jag att ni borde göra det. Den kostar som sagt 10 kronor på Coop. Värt att köpa en burk tycker jag. Om ni tyckte om det här klippet så tumma gärna upp det. Nästa vecka så kommer ett klipp på en IPA som jag inte har druckit tidigare. Och sen så kommer jag lägga upp lite annat. Så jag får se vad jag heter på. Men någonting blir det i alla fall. Ha det bra. Hej då.